Jag jobbar på Vattenfall Forsmark och jag jobbar på en avdelning som heter NMTU. Det är en teknisk utvecklingsavdelning för underhåll. Vi håller på med störningsanalyser om det är någonting som är kritiskt kort tid, och på lång sikt så utvecklar vi underhållet. Och det jag håller på med just nu är digitaliseringsfrågor. Jag är konsult på Midrock Project Management AB som har huvudkontor i Solna. Jag är just nu utlånad till Forsmarks kärnkraftverk där jag jobbar som projektkoordinator och tidplanerare. Som koordinator så hjälper jag till med ekonomin, gör allmodan för inköp och sitter med i projektmöten och för protokoll. Vi har mycket anläggningsprojekt som betyder att vi ska förnya eller byta ut komponenter på kärnkraftverket som behöver förnyas. Jag sitter också och tidplanerar där jag hjälper till att få fram vilka aktiviteter och antal timmar som varje resurs behöver. Från utbildningen så har jag haft nytta av alla reaktorkurser, mycket reaktorfysik och så. Samt att vi har även varit mycket på studiebesök på alla anläggningar i Sverige. Och vi har även haft en egen reaktor där vi har gjort laborationer utomlands då. När jag gick så gjorde vi det i Frankrike, och då hade vi en reaktor i nästan en vecka där vi utförde väldigt mycket experiment och så. Så man exakt och väldigt ingående förstår hur en reaktor fungerar. Jag tycker det är jättebra nytta av utbildningen. I och med att jag sitter på projektkontoret och är involverad i väldigt mycket olika projekt i Forsmark, så har jag en väldig bakgrunden som jag fick från utbildningen ger mig väldigt stor förståelse och gör att jag hänger med och förstår vad det är man pratar om. På själva Vattenfall så ser jag ganska mycket utvecklingsmöjligheter. Man kan gå uppåt och bli chef, eller att man får mer ansvar som projektledare. Man kan även också byta avdelningar, och eftersom Vattenfall är en ganska stor koncern eller ganska stort företag, så kan man flytta runt på många olika avdelningar som har olika uppgifter. Det finns allt de som håller på med VR-teknik till de som håller på ute och skruvar i anläggningen. Så det är väldigt brett. Jag ser väldigt stora utvecklingsmöjligheter inom mitt konsultjobb som jag har då på Midrock. Vi har både korta och långa uppdrag. Jag kan få vara på väldigt många olika anläggningar, och det finns även möjlighet att kunna bli stationerad utomlands. Jag tycker man ska läsa KKI om man har ett energiintresse och är fascinerad av fysik och kärnklyvning till exempel. Och att jobba på en anläggning som håller på med det, samtidigt som man kan hålla på med programmering och andra delar som är ingenjörskopplade. Implementera ett modernt ingenjörskonst på en kärnkraftsanläggning. Det är också en utbildning som är väldigt lärorik. Du har väldigt engagerade lärare. Du får göra både praktiska och teoretiska moment. Du får även göra studiebesök på olika platser i Sverige och utomlands. Du kommer att få träffa personer från näringslivet och ifrån de olika kärnkraftsanläggningarna som finns i Sverige.